Hej! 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 Absolut. Ja. Hej! Hej! Fredrik, hej! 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 Nicky! What's up? Ja. Hon var där. Härligt! Bra start! Ja. Ja, precis. Hur är läget med dig? Det var bra. Ja. Lång dag. Berätta vem du är. Jag heter Alma Dahlberg. Ja. 16 år gammal. Mm-hmm. Kommer från Söderhamn. Mm. Okej. Okay. Vad tänkte du köra för oss här idag? Jag tänkte köra A Little Party Never Kill Nobody. Okej. Okay. Ja. Ska vi köra? Ja. Let's do it. I ain't got something for you, baby. Either you're mine or you're not, not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never kill nobody. So we're gonna dance until we drop. A little party never kill nobody. Right here, right now is all we got. Hey, all these diamond strips around the world, it don't mean a thing if I ain't you, girl. A little party never kill. Oh, oh, yeah. A little party never kill. A party never kill. Okej. Okay. Ja. Tack. Du, har du suttit med musikal och sånt där, eller? Ja, det har jag. Okay. För att jag får en slags musikal, inte ångest, men lite utav det åt det hållet. Nej. Det gifter sig väldigt illa med just idolgrejen och sjunga så mycket musikalteknik, eller vad man ska säga, som du gör. Ja. Mm. Ja, det känns mer som att du kan göra musik som ett jobb, men inte som en livsstil. Tack för att du kom. Ja, tack ändå. Ja, ha det bra. Hej.